Och glada ägare här. Naturligtvis. Och Salis Solna har fått upp. Grattis Björn. Tack så mycket Patrik. Är det en tillfällighet att det bara varit autostart i programmet? Nej, det är medvetet för att hon har varit svår. Vi gjorde comeback med henne tidigt i år och då så var hon alldeles tokig i våldstarten. Så att efter det har vi bara undvikit våldstart helt enkelt. Var det några problem idag? Nej, hon skötte sig jättebra. Vi hade nog lite på feeling att nu ska vi stå 20 tillägg så skulle det vara lite lugnare för henne. Och hon har haft en riktigt bra säsong. Det där olycksfallet i arbetet i finalen, det var ju naturligtvis tråkigt, men hon är riktigt bra för klassen. Ja, hon har varit jätteduktig. Hon har haft lite stolp ut, hon har krånglat till det lite för sig och haft lite otur. Så det har kunnat bli mycket, mycket bättre, men det har framförallt ändå varit en bra säsong tycker jag. Hon är en härlig, trevlig häst och hon gör sitt jobb på ett bra sätt. Hur var loppet? Du valde att ge dig iväg 1300 meter kvar, varför? Jag fick en bra position från start. Många kom ju bort och många valde att gå ner. Men tempo var alldeles för lågt tycker jag och jag riskerade att få gå först i tredje spår. Säkerligen ganska tidigt också och därför så vill jag istället inte lämna något åt slumpen utan försöka ta över eller få gå fram och sitta still utan att leda. Du väntar ju en final lite längre fram i Diamantstot givetvis, men hur matchar du vidare med henne? Ja, vi tar en start i sänder. Nu fick vi ju mycket pengar och vi siktar ju på finalen såklart så det gäller att matcha rätt inför det så får vi fundera lite. Men det här med mycket pengar, det är ju ganska angenäma problem för hon bär ju dem om vi säger så. Ja, absolut. Det är bara positivt. Det är skönt att få utdelning för det är sånt som man tycker att hon har varit värd att känna. God tur framöver. Tack så mycket. Björn Goop, robust dropp, Diamantstot, försök, två år har vunnit. Sista avdelningen på dagens dubbel och V65. Carmen Thoma.